Tjenare boys och välkomna tillbaka till en ny video här på kanalen. Och idag så är det dags att möta Lucas Inho igen, som ni ser i titeln. Och för er som har följt med ett tag så vet ni att vi mötte Lucas Inho på FIFA 17, där jag faktiskt lyckades vinna en match mot honom. Så här såg det ut. Jag är ju där! Jag står ju där! Så yes, jag har lyckats vinna över Lucas Inho en gång. Och jag såg att det var väldigt många av er, eller av er, det var några stycken som kommenterade att jag var bättre än Lucas Inho på hans video då. Och jag måste säga att så är inte fallet, så är inte fallet. Alltså han, jag hade tur, jag spelade väldigt bra, visst. Det var en av mina bästa FIFA-matcher jag spelat, men jag hade väldigt tur. Och han spelade inte med sitt bästa lag heller. Men idag så kommer han spela med sitt bästa lag. Jag har sett hans lag, han har riktigt sjuka spelare. Och det här är laget jag kommer att ställa upp med. Som ni ser på skärmen, vi har Zlatan, vi har Maxim, vi har Thomas, Mbappe, Matuidi, vi har Alessandrini också, som jag kommer att byta ut och sätta in Nangolan istället. Vi har Mendy, Umtiti, Kimpembe, Meunier och Lloris. Vi kommer att köra en match på min kanal. Så får jag hoppas att jag kan vinna den här matchen. Så att gå och checka Lucas Inhos kanal också. Riktigt nice, riktigt nice. Så att yes boys, skulle vi kunna nå 100 likes på den här videon, det här var riktigt nice. Och så får ni även kommentera nedanför vem ni tror kommer att vinna. Jag som sagt har inga förhoppningar om att vinna, men jag hoppas i alla fall att jag kan ge honom lite motstånd. Så att vi ska invite honom. Så kör vi boys. All right boys, då har han kommit. Ni såg hans stats, 87, 88, 85. Som sagt, han har ett väldigt, väldigt bra lag alltså. Och jag är taggad, det här ska bli kul alltså. Det är kul att få sådana här utmaningar. Som ni ser, det där är hans lag: Eusebio, Hullit, Ronaldo, Kanté, Röda, Mbappe, Vera. Ja, ni ser ju där Tuti Ramos, Tuti Varan, Lala, Sandro, De Gea i målet. Det här kommer bli tufft boys, men som sagt jag hoppas att jag kan ge honom lite motstånd i alla fall. Men det kommer att bli svårt alltså, det kommer att bli svårt. Ladron de Zider. Nu kör vi Lucas. Nej, vi kommer förbi där lite turligt. Förvärm med höger foten. Det sker jag räddar. Alltså problemet är att han har ju som sagt Team of the Year Ramos och Varan. Och han är även riktigt bra på att försvara. Så att inte nog med att han har bra försvarare, han är också en riktigt duktig, ja, spelare helt enkelt. Så att det här kommer bli svårt. Här kommer Mbappe. Kommer han förbi? Aj, synd. Får vi akta oss. Se igen. Där är Eusebio. Aj. 1-0. Jag tycker ändå vi spelar bra alltså. Tycker ändå vi spelar bra, men jag vet att han är otroligt bra på att vända spelet. Han är riktigt bra på, alltså som sagt, jag är inte bättre än Lucas. Jag är inte bättre. Det gäller att jag spelar, alltså mitt försvarsspel måste vara on point mot Lucas. Och jag får inte göra såna slarviga misstag. Och ja, som sagt, han är ju grymt duktig på att vända spelet otroligt snabbt också. Så att vi får spela lugnt. Kom igen, här kommer Maxim. Spela framme. Vänder in, hittar Maxim. Skott fint. Hittar Mbappe, yeah, let's go, Kylian Mbappe, woohoo, let's go boys. Kylian Mbappe, som många tycker är svinbra. Jag personligen tycker han är bra, men jag får inte alls till det med honom. Jag vet inte varför, men jag får inte alls till det med honom. Men det var ett fint avslut, vi hade lite tur där att bollen gick förbi alla spelare som stod framför målet. Var tur att den inte täcktes, men nu kommer han här med sin Kylian Mbappe. Skär in, som sagt försvarsspelet måste vara on point den här matchen. Lala, där är Meunier, Nangolan, kan han få den? Hullit. Åh, oh, bra förvärn, bra försvarsspel. Aj, Meunier, får springa, nu är det löpduell här mot Eusebio. Ska han skära in eller ska han inte skära in? Där kommer den. Ska han skära tillbaka? Nej, det gör han inte. Kom igen nu. Det är så tufft. Kom igen. Bra Maxim. Mycket bra. Nu vänder vi. Snabbt vänd. Snabb vändning. Kom igen. Zlatan. Nangolan. Zlatan. Mbappe. Här springer Mbappe. Skär in. Mbappe. Är det offside? Vi hade passat lite tidigare där. Får du jobba med dig. Mendy. Åh. Här kommer Mbappe. Bra Umtiti. Ut bort med den. Vad gör han? Kom igen, Nangolan, får inte ta i pucken. Nu börjar jag snacka hockey också. Hullit, leker, vänder och vrider. Nangolan kämpar, kom igen. Eusebio, där är Hullit.
Nainggolan, du får inte bort bollen. Ut nu Loris. Jesus, katastrofförsvarsspel. Hulligt skottet och det är mål. Får inte låta honom komma till de lägena alltså. Jag tycker ändå vi spelar bra, så jag tycker ändå vi spelar bra. Men som sagt, jag får inte låta honom komma till de där lägena, för att då är det mål. Han är otroligt vass på att avsluta alltså, så att måste steppa upp nu alltså. Jag tycker ändå vi spelar bra som sagt. Jag tycker ändå vi spelar bra. Vi har dock inte haft så jättemycket anfall. Jag tycker mer vi har boxat ut han ganska bra. Zlatan. Här kommer Zlatan då. Ta bollen då. Nej, försökte med en time finish där, men såg inte om det var Ramos eller om det var Varane, men någon täckte den i alla fall. Hulligt. Kom igen, får inte ens tagit bollen. Det här är otroligt svårt. Nu kommer han att spela i OCBR. Kom igen, nu gäller det att vi håller Hulligt. Eller, men det tackar. Kom igen, möt bollen Mbappé, möt bollen. Spela Zlatan, klackat dit. Där är Thunva, kom igen nu Thunva. Nu löper du, fake. Nej, varför skulle han svänga in där för? Zlatan, Maxim. Vänder, skjuter också. Men dra den över. Och där är även första halvlek slut boys. 2-1. 2-1. Som sagt, jag tycker vi spelar bra, men man märker att han är bättre. Alltså, vi har inte haft så jättemycket anfallsspel och måste säga att han, alltså sättet han vänder spelet på, jag måste lära mig alltså att göra det där, för att sättet han vänder spelet på, det är otroligt fint alltså. Det är otroligt fint. Det är väldigt väldigt fint. All right boys, andra halvlek. Lukas skrev också att han hade glömt att lägga kondition på sina spelare och att det är ganska ospelbart. Jag känner ingen delay, men som sagt, han kan känna väldigt väldigt mycket delay. Och det hade inte förvånat mig ett dugg om han gör det, för att jag trodde inte jag skulle spela så här bra. Så det kan vara så att han har delay och sånt. Och ja, som sagt, han glömde konditionerna. Och det, ja, kondition är väldigt väldigt viktigt att lägga på alltså, för att spelar man med spelare som inte har någon kondition, de blir trötta snabbt. Och ja, som sagt, det kan vara så att han har delay. Bara för att jag inte har delay så betyder det inte att han inte kan ha delay. Så att jag förstår honom helt fullt ut alltså. Men han vill att vi skulle lira på i alla fall. Så att vi kör på som sagt. Jag leder inte, utan det är han som leder. Så att måste fortfarande pressa på alltså. Och inte göra sådana slarvgrejer alltså. Här kommer Mbappé med fart. Jagas utav Eusebio. Vänd målakten då. Jag flyttar målvakten där. Jag visste inte om han skulle dra den direkt eller passa den. Men vi flyttade målvakten på chans. Och vi hade väldigt, väldigt tur som sagt att den här inte gick in. Aj, aj, aj. Aj, aj. Hulligt nu mål. Oj, vilket avslut. Hulligt alltså. Jag vet att Hulligt är bra alltså. Det, som sagt, ska jag vinna över Lukas, då måste försvarsspelet vara on point. Och jag måste ha tur. Det enda sättet att vinna över Lukas. Så att att jag är bättre än honom, det är ingen snack alltså. Det är ingen snack att jag inte är bättre än honom. Men nej, kom igen nu. Maxim till Zlatan till Mbapp. Dålig touch Mbapp. Väldigt väldigt dålig touch där. Han kommer förbi där alltså. Skjuter utanför Mbapp. Håll Hulligt. Aj, ser och kvar där. Skjuter time finish i mål. Det är 4-1. Där kommer Ibra. Vilket skott. Jag måste säga, andra halvlek alltså, han stängt till totalt alltså. Han har stängt till totalt. Jag har inte kunnat skapa någonting överhuvudtaget. Han som sagt monster i försvarsspelet alltså. Zlatan. Så drar vi den utanför. Nej, det är dåligt avslut. Det är dåligt avslut. Men det är ju Sebio. Men vad gör Lor? Loris, vad gör du? Jag tryckte inte ens fyrkanten. Varför slängde han sig? What? Oh my god. Vad var det där, Loris? Det var värdelöst. All right boys, där är matchen slut. Matchen slutar 6-1 tror jag va. 6-1. 5-1 skulle jag säga, för jag vet inte vad Loris gjorde där alltså. Men som ett skott på mål. Vi kom ingenstans. Jag måste bara kolla vad Loris höll på med alltså, på riktigt.
Kolla här. Vad gör han? Vad gör han för något? Det är tur att det där inte hände i för Champions i alla fall. Jag såg också att han kishade. Jag såg inte när han gjorde målet. Jag såg det nu. All right. Men som ni ser, Lukas, han är mycket bättre än mig. Han hade även delay. Glömde konnektioner och sånt också. Så att jag blev helt utspelad. Jag tyckte ändå vi spelade bra i början av matchen. Men sen kändes det som att han steppade upp lite och verkligen stängde ner hela försvaret. Alltså jag kom ingenstans och fick inte så mycket lägen. Och han, ja, som sagt, vände spelet snabbt och ja, vad ska man säga, pricksäker när det gäller att göra mål. Alltså, så att det är riktigt kul att möta Lukas. Men nu såg ni att han är bättre än mig. Det är inget snack om det. Alltså, så att har ni ett video, boys, glöm inte att lämna like. 100 likes så att det är riktigt nice. Och glöm inte att prenumerera på min kanal, tryck på ringklockan och så får ni gå in och prenumerera på Lukas kanal också. Han har riktigt roliga videos, så ses vi i nästa video, boys. Ha det bäst.